Ska vi dela på en Acapulco då? Ska vi dela? Ja, då blir det typ 40 spänn var. Mattsson heter jag. Kallas för Buggmats. Ja, det enda han vill göra det är att åka på dans. Dansband, dans. Och han ska bugga i tid och otid. Aldrig, aldrig. Jag är en tracker, jag. Ingen jävla busschaffise. Jävla lowlifers. Jag heter Jerker Skanke. Jag kommer från den lilla byn Skvalpepiss. Får se nu hur det här blir. Tagit en stark öl. Blir man väl... Ja... Jättetokig. På en grusplan invid Västerdalälven står, med ett undantag, Lima Bilfrakts hela fordonsflotta uppställd. Kolla! Fy fan! Jävla helvete. Jag tänkte det. I denna lokala... Jag startar ett horhus. Har du börjat festa? Yes!